protesterar ställs inför nödvändigheten att med fredsvillkoren för ögonen begrunda sina möjligheter för ett fortsatt nationellt krig. Denna stund har nu kommit. Idag har vår fredsdelegation i Moskva undertecknat avtalet om vapenstillestånd. Por una cabeza de un noble potrillo que justo en la raya afloja al llegar y que al regresar parece decir no olvides hermano, vos sabes, no hay que jugar. Por una cabeza me tejón de un día de aquella coqueta y risueña mujer que al jurar sonriendo el amor que está mintiendo quema en una hoguera todo mi querer. Por una cabeza todas las locuras, tu boca que besa borra la tristeza, calma la amargura. Por una cabeza. Lì, dopo me. Som Mumintrollet och hans mamma kom in i storskogens allra djupaste del. 世界中で愛されるムーミンを生み出したアーティスト、トーベ・ヤンソン。Hur länge sedan jag har sett dig måla? Jag tycker det är svårt just nu. Det där är inte konst. Pappas konst är något så hemskt konventionellt. Borde jag måla något för fädern i Islandet kanske? Men vi kan börja från början. Vi bygger vår egen moral. Jag tror att fröken Jansson lärde mig vid näsan. Har du någonsin kysst en kvinna? Det begreps ju inte av alla. Men huvudsaken var att de själva visste vad det var frågan om. Vad är det här? Det är morran. Men så kall så att hon rör vid fryset is. Tycker du om mina tavlor? De är fina, men de där är speciella. これは東部の半生と知られざるムーミン誕生の舞台裏を描く情熱の物語。私は人生は素晴らしい旅行です。私は utforska alla dess kringlekrokar。東部。